Slog vi efter matchen, Conny. Ja. Det blev tyvärr förlust då mot Kållered. Ja. Hur vill du sammanfatta matchen? Ja, jag vet inte vad jag ska säga egentligen, men det var trögt från start idag. Samtliga såg väldigt såg hängigt ut på något sätt där, va? Och Kållered gör ju det bra. De spelar ju enkelt och så här. Ja, det stämde lite idag helt enkelt bara. Du tog en väldigt tidig timeout där. Märkte du redan tidigt att det inte var som det skulle på? Ja, det gjorde jag. Jag såg direkt nästan på första och andra bytet där att nu, vi måste göra någonting där. Va? Och fick väl lite effekt utav det, tycker jag då. Va? Vad var det framförallt du sa till killarna då? Nej, men vi måste ju arbeta mer, åka med riskor och ligga på rätt sida. Vi tappar ju folk överallt där och så blir det ut oss över hela banan där. Så att det var ju mindre bra kan man säga. Jag tycker ändå att vi kom tillbaka efter timingen där då. Men sen släpper vi in lite onödiga mål som vi har gjort i nästan hela serien här, kan jag ju tycka då. Det blir jäkligt hårt drabbade när vi går bom där va. Så att, men så här är det. Vi hade vunnit 3 matcher innan. Mm. Trodde väl kanske att vi var lite bättre än vad vi var. Så att vi var lite grann uppe i det blå cyklar där ett tag där. Sen var det ju en match i Kållereds smak. De fick sina spelvändningar och komma på rullar där. Och ja, de gör två ju det bra. Och sådär. Ja, de gör ju det bra där. De utnyttjar det va? Samtidigt som vi går på det gång efter gång där. Va? Ja. Det var ju det vi sa där. Vi måste ligga på rätt sida och inte chansa där. Va? Så att, jag tror att samtliga deras mål kommer till på att de lyfter bara ut den ett tag så att vi går bom där. Ja. Så att det är ju mindre bra där. Va? Det är lite synd om Oliver i målet där. Han gör en bra match, men det är inte lätt när han kommer 2-1 där. Va? Så att, ja, jag tyckte också han var väldigt duktig idag. Han tog det han skulle göra. Va? Så han gav er ändå chansen att komma tillbaka. Ja, sen att de gör ett sista där, det är ju sånt. Nej, det var ju tvungna att chansa lite grann där. Va? Och sen har det ju, när det står 2-1 i matchen där, det är ju där vi ska sätta våra lägen. Ja. Vi har ju en del lägen där, va? Men det är lite symptomatiskt för matchen där. Va? Vi var inte riktigt med och då bränner man de lägena helt enkelt. Så ja. Men det är lite läropengar också detta kan jag tycka. Mm. Några spelare ändå som du är nöjd med idag? Nej, jag tycker ändå Oliver är bra i målet där. Va? Han gör det bra. Jesper gör ju sina 2 mål. Ja. Det är skönt att det kan lossna lite grann, han också har rent målmässigt sett. Och tycker jag han jobbar väldigt bra fram och tillbaka där. Va? Så att, det är väl de 2 kan plussa för idag tycker jag. Mm. Då är det bara att ladda om och ta nya tag nästa match. Ja, herregud. Nu står vi ju över här på onsdag. Jag tror att det kan passa oss ganska bra. Jag har gått ganska hårt med en del spelare här också nu. Så att, nu har vi fredag och söndagsmatch här nu. Så att, det är bara att ladda om och ta nya poäng igen. Då önskar vi lycka till. Tack.